Okej, idag ska vi dyka ner i ett ämne som är både komplext och otroligt fascinerande. Vi ska prata om existentiell ångest. Och det här citatet, det sätter ju fingret på precis vad det handlar om. Det fångar det här grundläggande dilemmat med att vara människa, och det är precis det vi ska packa upp idag. Så, för att förstå det här ordentligt har vi en liten plan. Vi börjar med själva kärnfrågan, det mänskliga dilemmat. Sen kikar vi på varför vi sägs vara dömda till mening och vad frihetens pris egentligen är. Efter det, hur vi kan skapa vår egen essens och slutligen hur vi faktiskt kan se på ångest som en sorts guide. Okej, då kör vi igång med första delen, det mänskliga dilemmat. Och för att greppa det här, låt oss börja med en väldigt enkel men faktiskt ganska djup insikt. Vi är inte stenar. Det här är ju en ganska stor skillnad, eller hur? En sten, den bara är. Den är given, fast. Den har ingen relation till världen. Den känner varken glädje eller smärta. Den bryr sig inte ett dugg. Men vi människor, vår existens, den måste skapas hela tiden, ögonblick för ögonblick. Det är en resa, ett projekt som vi ständigt jobbar på. Varje sekund är på sätt och vis ett val. Och just det här ständiga skapandet, det leder oss rakt in i nästa del. För nu ska vi prata om en idé som kan låta lite konstig till en början. Att vi är dömda till mening. Men häng med så ska jag förklara vad som menas. Vi är ju sådana. Vi är meningsskapande varelser, helt enkelt. Vi kan inte låta bli att försöka tolka och förstå vår värld. Det är liksom inbyggt i oss. Det är precis det här den franske filosofen Maurice Merleau-Ponty menade när han sa att vi är dömda till mening. Ordet dömd låter ju negativt, men det handlar om att det är oundvikligt. Vi kan liksom inte fly från det. Vi är fast i att skapa mening, vare sig vi vill det eller inte. Ja, men vänta nu, kanske du tänker. Hur är det med känslan av meningslöshet då? Det är en jättebra fråga, och existentialismen har ett, ganska unikt svar på den. Jo, för grejen är den här. Till och med upplevelsen av att allt är meningslöst är i sig en meningsfull upplevelse. Det är meningen av frånvaro. Känner du att allt är poänglöst så är det inte en neutral känsla, eller hur? Det är en stark, smärtsam upplevelse av att något viktigt saknas. Så paradoxalt nog, även där, i meningslösheten, skapar du mening. Okej, så vi är fria att skapa vår egen mening. Det låter ju fantastiskt. Men finns det en baksida? Jo då, och det är här vi kommer till frihetens pris. Den existentiella ångesten. Tänkare som Nietzsche pratade ju om att Gud är död. Och det handlar inte bara om religion utan om att alla de där gamla, förutbestämda syftena med livet har försvunnit. Det finns ingen färdig karta längre. Det lämnar oss helt och hållet fria. Så vi är alltså dömda till frihet. Men med den här totala friheten kommer också ett totalt ansvar för våra val. Och med det ansvaret, där kommer ångesten. Lägg till det faktum att vi är fullt medvetna om att vi ska dö en dag, att vår tid är begränsad. Den här mixen, det är själva receptet på existentiell ångest. Och här är det superviktigt att skilja på olika sorters ångest. Klinisk ångest, det ses ju ofta som ett symptom, något som ska behandlas. Men existentiell ångest, det är något helt annat. Det är inte en sjukdom. Det är ett grundläggande villkor för livet. Det är en oro som inte har något specifikt objekt, utan handlar om själva existensen. Det är en del av att vara människa, helt enkelt. Den här känslan kallas ibland för utkastadhet. Det är en ganska bra bild, tycker jag. Vi blir liksom bara inkastade i livet, utan att ha bett om det, utan någon karta eller manual. Vi väljer inte var vi föds eller när, eller till vilka föräldrar. Men trots det är vi 100% ansvariga för hur vi navigerar den här världen. Okej, så ångest är alltså priset vi betalar för frihet. Hur ska vi hantera det då? Jo, genom att aktivt skapa vår egen essens. Låt oss titta på det. Här kommer vi till vad som kanske är existentialismens allra viktigaste och mest befriande tanke. Existensen föregår essensen. Vad betyder det? Jo, det betyder att vi inte föds med en färdig personlighet, ett syfte eller en essens. Det finns ingen mall. Vi bara existerar.
Och sen, genom alla val vi gör och alla handlingar vi utför, skapar vi vilka vi är. Så, hur gör man det här i praktiken då? Man kan se det som en 3-stegsraket. Första steget, bekräfta din frihet. Du måste verkligen inse och ta till dig att du är fri att välja din egen väg. Steg 2, acceptera ditt ansvar. Det är tungt, men du och bara du är ansvarig för den mening du skapar. Och det sista, avgörande steget, engagera dig i livsprojektet, agera. Bygg ditt liv och dina värderingar genom det du faktiskt gör. Det är så man lever autentiskt. Okej, nu knyter vi ihop säcken. För hur hänger det här ihop med ångesten vi pratade om tidigare? Jo, nu ska vi se hur den faktiskt kan vara en positiv kraft, en sorts vägledare. Precis som det står här, vi behöver känna ångest, sorg och förbittring för att kunna förstå hur vi ska orientera oss i världen. Istället för att se ångest som något som bara ska bort, ser man det här som livsviktig data. Det är information. Man kan se ångesten som en slags inre kompass. Den slår ut när du är på väg åt fel håll i ditt liv. Om du känner en malande oro inför ditt jobb eller en relation, då är inte ångesten i sig problemet. Den är en signal som säger hallå, titta här, något är fel, du behöver göra en förändring. Och det här sättet att tänka används ju mycket inom terapi idag. Målet är inte alltid att helt eliminera lidande, utan snarare att hitta en mening i det. Att hjälpa människor att se sin frihet och sitt ansvar och att gå från att bara fokusera på symptom till att titta på hela livssituationen. Det handlar om att skapa samklang med sig själv och världen. Och med det är vi tillbaks där vi började, vid den här bilden. Kvinnan på gungan som omfamnar både friheten och osäkerheten i sin tillvaro. För det är precis det som är kärnan i den existentiella resan. Att våga gunga ut i det okända.